Svaret är ja. Vi kommer nu till socialförsäkringsutskottets betänkande 12, försörjningskravet för uppehållstillstånd enligt tillfälliga lagen. Utskottet föreslår att betänkandet får tas upp till debatt och beslut trots att det har varit tillgängligt kortare tid än 2 vardagar före den dag då det behandlas. Godkänns detta? Svaret är ja. Och jag vill också innan vi börjar debatten påminna om att det är viktigt att vi sprider ut oss i kammaren, håller avstånd till varandra. Jag vill också be alla ledamöter att på väg upp till talarstolen ta vägen mellan talarstolarna här framme och efter avslutat anförande gå tillbaka till sin plats på höger eller vänster sida om podiet så att vi undviker att krocka med varandra. Då går ordet för anförande först till Emilia Töyre, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman. Tack. Socialförsäkringsutskottet har verkligen en rad olika intressanta ämnen på sitt bord. Idag är vi här för att debattera ett av dem, eller ja, egentligen 4, men vi börjar med den första. Försörjningskravet för uppehållstillstånd enligt tillfälliga lagen heter det som också kallas för SFU-12. För ganska precis en vecka sedan fick vi utskottet veta att det här utskottsinitiativet var på väg. Och i förrgår fick vi veta att det skulle debatteras här i riksdagens kammare idag. Det här kanske man inte tror, herr talman, ute i Sverige eller i världen för den delen. Men emellanåt så är beslutsprocessen väldigt, väldigt snabb och överraskande. Vilket i sig kan vara överraskande. Vi har en utskottsmajoritet som består av Moderaterna, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Liberalerna i den här frågan. Och det betyder alltså att jag som socialdemokrat står här för att yrka bifall till vår reservation. Jag vill också yrka avslag på utskottets tillkännagivande. Riksdagen har i tillfälliga lagen gett regeringen ett bemyndigande att med stöd av 7 § i regeringsformens 8 kapitel meddela närmare föreskrifter om försörjningsförmåga vid prövningen av rätten till permanent uppehållstillstånd enligt tillfälliga lagen. Vi står bakom regeringens rätt att på ett snabbt och effektivt sätt mildra pandemins effekter för utsatta grupper genom att besluta om förordningsförändringar. Utbrottet av covid-19 har lett till ett skärpt arbetsmarknadsläge med stigande arbetslöshet som följd, inte minst inom hotell- och restaurangbranschen, där många nyanlända får sin första anställning. Det kan därmed antas ha blivit väsentligt svårare än tidigare för de personer som omfattas av tillfälliga lagen att få en anställning, vilket innebär att fler utlänningar än under normala omständigheter kan komma att få avslag på sin ansökan om permanent uppehållstillstånd enligt just tillfälliga lagen. För att mildra konsekvenserna av pandemin för denna grupp är det enligt vår mening angeläget att kravet på tidsbegränsade anställningars varaktighet vid prövningen av rätten till permanent uppehållstillstånd ändras. Med hänsyn till att riksdagen har gett regeringen det aktuella bemyndigandet är det naturligt att detta görs på förordningsnivå. Mot denna bakgrund anser vi att riksdagen inte bör göra ett tillkännagivande vad gäller föreskrifter om försörjningsförmåga för uppehållstillstånd enligt tillfälliga lagen. Herr talman, att skriva anföranden till debatter är inte det lättaste. Vad ska man ta med? Vad ska man lämna ute? Medan jag skrev på detta funderar jag på att nämna något om alla de här orimliga anställningsformerna som finns på den svenska arbetsmarknaden och som i det här fallet blir så tydliga. Att de är otrygga och inte rimliga i en välfärdsstat.
Men vi är inte här för att diskutera frågor som berör arbetsmarknad direkt, utan vad som är rimligt att vänta sig av just förordningsförändringar. Och förordningsförändringen i just den här frågan handlar om vilken form av anställning som kan anses vara varaktig och i vilken mån en tillfällig anställning kan anses vara det. Jag lämnar dock den diskussionen därhän och nöjer mig med att konstatera att jag fortfarande nu efter 3 minuter och 54 sekunder håller med mitt parti samt Miljöpartiet och Vänsterpartiet och yrkar bifall till vår reservation samt avslag på utskottets tillkännagivande. Och med det, herr talman, vill jag tacka för mig. Tack. Ordet för anförande går till Kristina Höj Larsen, Vänsterpartiet. Tack så mycket, herr talman. Sen pandemin drabbade Sverige så har breda politiska samarbeten ingåtts för att människor i vårt samhälle ska drabbas så lite som möjligt. Vår samhällsgemenskap behöver visa uthållighet och styrka i att skapa trygghet för dem av oss som behöver det, oavsett om det gäller omvårdnad i det akuta insjuknandet, att hindra smittspridning eller att hantera de många ekonomiska och strukturella konsekvenser en pandemi leder till. Vi ska ta oss igenom detta tillsammans. Vi har gjort ändringar i A-kassa, i sjukförsäkring och vi har gett omfattande stöd till näringsliv. Och det är därför helt rimligt att man även gör ändringar på migrationsområdet när människor drabbas av arbetslöshet och oförutsägbarhet i pandemins spår. Partier har under den här resans gång fått böja sig från sina vana positioner. Herr talman, som alla kriser så slår pandemin hårdast mot de som redan är utsatta, de med små eller inga marginaler. Och en av dessa grupper är de som är nyanlända till Sverige. Och då även de barn och unga som kommit till Sverige utan föräldrar för att söka skydd under krig och förföljelse. Herr talman, vi kommer kanske här i kammaren höra riksdagsledamöter kalla barn och unga som har sökt asyl i Sverige utan föräldrar för, citat, vuxna män utan asylskäl, slutcitat. Att en lögn upprepas ofta gör den inte sann, men tyvärr så får den fäste. Vi hör det allt oftare och jag vill därför nu, en gång för alla, vända mig skarpt mot den beskrivningen. Majoriteten av de ensamkommande kom till Sverige som barn och sökte skydd här undan krig, förföljelse och förtryck. När migrationspolitiken stramades åt lovade statsministern att barn skulle undantas, men så blev det inte. Det löftet bröts. Migrationsverket ändrade sin praxis med följden att 18-årsdagen betydde utvisning för många i gruppen. En dom från Migrationsöverdomstolen 2017 slog fast att en stor del av de som var under 18 skulle bedömas som alternativt skyddsbehövande och få uppehållstillstånd. Men de långa handläggningstiderna och de rättsosäkra åldersbedömningarna gjorde att många hann fylla 18 innan beslutet togs eller skrevs upp i ålder. Cirkeln var sluten. Och genom den här Kafka-lika situationen så har barn de facto fråntagits sin asylrätt. Att de nu är vuxna gör inte denna orättvisa mindre allvarlig. Det finns ett politiskt ansvar i detta som väger tungt och som man inte kan komma undan genom att nu ständigt upprepa lögner om den grupp som har utsatts för orättvisan. Herr talman! Vänsterpartiet hade allra helst sett en helhetslösning med permanenta uppehållstillstånd för de ensamkommande. Det hade varit det bästa, enklaste och mest realistiska. Både för de barn och unga som drabbats av de orimliga turerna jag nu har nämnt, men även för vårt samhälle i stort. Inget blir bättre av att nya grupper barn och unga ständigt hamnar utanför samhällets skyddsnät. De blir lätta måltavlor för utnyttjande som billig arbetskraft eller för att dras in i kriminell verksamhet. Och det borde även partier som ständigt pratar om skuggsamhället begripa. Tyvärr så blev det inte en sån helhetslösning som Vänsterpartiet hade önskat. Istället så skulle en del av de unga få en ny möjlighet genom nya gymnasielagen. Men lagen var så dåligt konstruerad att det var uppenbart att ovisshet och oro skulle kvarstå och att det dessutom fanns en stor risk för just utnyttjande och utsatthet i lagens spår. Vänsterpartiet såg bristerna och vi försökte åtgärda dem. Regeringen var tyvärr inte intresserad och nu lever många unga med konsekvenserna. Herr talman,
När pandemin nu orsakat en omfattande ekonomisk kris så riskerar de ensamkommande som klarat av att ta sig igenom gymnasielagens nålsöga återigen att drabbas. Efter avklarade gymnasiestudier så har man 6 månader på sig att skaffa jobb. Ett jobb som dessutom ska ha en så kallad varaktighet på mer än 2 år. Även i vanliga fall är det extremt svårt. Trygga jobb är tyvärr inget att räkna med för unga på svensk arbetsmarknad idag. I dessa tider när pandemin har slagit till så är det ännu värre. Vänsterpartiet menar att möjligheten till uppehållstillstånd och rätten att leva med sin familj ska vara rättvis. Den ska vara förutsägbar. Och det ska inte vara de skiftande konjunkturerna som bestämmer. Rätten att leva med sin familj ska inte heller vara en klassfråga. Och under våren så kommer de här frågorna att avgöras. Vi kommer diskutera det när riksdagen ska ta ställning till hur framtidens migrationspolitik ska se ut. När begränsningslagen upphör, och vi kommer få diskutera det här mycket mer. Men herr talman, just nu så har regering och riksdag ett ansvar att se till att även nyanlända med tillfälliga tillstånd inte drabbas orimligt av pandemins konsekvenser. Och särskilt de partier som står bakom gymnasielagen har ett ansvar att se till att den faktiskt fungerar. Det är sorgligt och ärligt talat rätt upprörande att nu konstatera att Centerpartiet, som stått bakom gymnasielagen och som under våren upprepade gånger pratar om den svåra situation unga med tillstånd enligt nya gymnasielagen befinner sig i, att man fullständigt har svängt. Man kan inte säga annat än att Centerpartiet sviker de unga som de tidigare har sagt sig värna. Och Centerpartiets argumentation att ändringar som nu görs inte skulle omfatta de unga som har tillstånd som går ut i december, den är märklig. För visst är det så att det skulle vara ett problem. Vänsterpartiet har flera gånger frågat migrationsministern vad regeringen tänker göra för att det inte ska bli så att ännu en grupp hamnar utanför. Det behöver vi lösa. Men istället för att hitta och pressa på sådana lösningar så väljer Centerpartiet alltså att alla nyanlända med tillstånd enligt tillfälliga begränsningslagen eller nya gymnasielagen ska utsättas för pandemins grymma konsekvenser. Mer cynisk än så kan han knappast bli. Och mer slösaktig med samhällets resurser kan man knappast vara. Dessa unga har investerat sin tid och kraft i att leva upp till kraven och bli en del av Sverige. Sverige har investerat i dem, deras utbildning och livsmöjligheter. Med sin kursändring, även om den är passiv, så sällar Centerpartiet sig till det blåbruna gänget som tydligen har som högsta prioritet att utvisa unga som är undersköterskor, rörmokare och lagerarbetare. Menar Centerpartiet verkligen allvar med den här oron för att nya grupper unga ska hamna utanför, då borde de rimligen rösta för en helhetslösning med permanenta uppehållstillstånd för de som har kommit som ensamkommande. Och Vänsterpartiet kommer ge Centerpartiet en sån chans under våren. Och då är det upp till bevis. Herr talman, vi ser nu ett akut behov av att åtgärda några av bristerna i lapptäcket av lagar som drabbar människor. Så att människor som alldeles nyss hade permanenta uppehållstillstånd inom räckhåll och kanske till och med möjligheten att efter flera år få krama sitt barn eller sin älskande, att de inte fråntas den möjligheten i pandemins kölvatten. Dagarna tickar. Tidsfristen bör pausas under den pågående krisen för att återupptas när pandemin är över. Perioden att hitta nytt jobb bör också förlängas till minst ett år. Och även subventionerade anställningar och korttidsjobb bör räknas. Den majoritet som stod bakom nya gymnasielagen måste ta ansvar att skapa trygghet så att nyanlända i allmänhet och ensamkommande i synnerhet inte återigen hamnar i kläm. Jag förutsätter att regeringen tar det ansvaret trots borgerlighetens totala ovilja. Att det ligger inom regeringens mandat och dess skyldighet att göra sådana ändringar för att på olika sätt skydda samhället och människor som lever i det från pandemins negativa konsekvenser, det är för mig självklart. Och en sådan ändring är den som vi nu talar om kring varaktig anställning. Vår samhällsgemenskap, herr talman, ska även vara på nyanländas sida.
Och med detta så yrkar jag bifall till reservationen och gör också uppmärksam på att vi har ett särskilt yttrande. Tack, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Herr talman, tusentals ungdomars framtid står på spel. Frågan är, ska de få fortsätta söka jobb, bli en del av vårt samhälle, börja betala av på studieskulder och skapa sig ett liv här? Eller ska de tvångsavvisas till ett av världens farligaste länder? Afghanistan. 2015 kom många ensamkommande barn till Sverige för att söka asyl. Många av dem har sitt födelseursprung eller föräldrars ursprung i Afghanistan. Men många har vuxit upp i Iran. De sökte sig hit undan förtryck, undan risk att bli dödade, av rädsla för att bli förföljda. Handläggningstiderna på Migrationsverket var olagligt långa. Åldersbedömningar gjordes rättsosäkert och godtyckligt. Det finns faktiskt till och med exempel på ungdomar som fått sin ålder uppskriven med så lite som en dag, trots att metoderna kritiseras för grava felmarginaler. Felmarginaler som dessutom inte på något sätt tagit hänsyn till barns oinskränkbara rättigheter. Det finns barn som har blivit behandlade som vuxna och blivit fråntagna sina rättigheter. Det finns en grupp som Miljöpartiet genom en överenskommelse med Socialdemokraterna lyckades få att omfattas av det som kallas för den nya gymnasielagen. Den nya gymnasielagen har med rätta kritiserats för att också lämna en del utanför. Och herr talman, jag vill ta det tillfället i akt och verkligen säga att det beror inte på att vi inte ville att den skulle omfatta alla. Hade Miljöpartiet fått bestämma själva hade den här diskussionen om ytterligare ändringar i nya gymnasielagen inte behövts. Vi tycker att det rimliga hade varit att de ensamkommande som kom som barn och som under alla normala omständigheter hade fått sin prövning som barn och med största sannolikhet fått skydd här, att de ska få stanna här. Den 7 oktober så förhandlade vi åter en överenskommelse med Socialdemokraterna om en rad ändringar i den nya gymnasielagen. Efter månader med en pandemi som slagit ut vissa branscher totalt såg vi att de otroligt hårda krav som ställs i nya gymnasielagen på att få en varaktig anställning motsvarande minst 2 år från Migrationsverkets beslut var orimligt hårda. Vi såg hur ungdomar som stod med kontrakt i handen fick dem rivna när restaurangerna fick stänga ner. När hotellen inte längre hade några gäster. På kort tid, rekordkort tid faktiskt, har regeringen rullat ut åtgärder för de i kultursektorn som har drabbats av pandemin. Idrottsrörelsen,
Människor som har förlorat arbetet och behöver gå på a-kassa. För företag som behöver korttidspermittera personal eller få omställningsstöd för att klara sig över den här krisen. Vi som jobbat hemma får en skattesänkning för att klara av kostnader som är förenat med att göra om sitt hem till arbetsplats. Sjukvården får sina kostnader täckta. Kollektivtrafiken får bidrag. Skatteregler för gratisluncher har ändrats och uppskov att betala in skatt har medgivits. Miljarder har rullat ur statskassan för att mildra pandemins konsekvenser. Var det inte då rimligt att också överbrygga konsekvenserna för den här gruppen, som är en av dem som redan drabbats hårdast av den rättsosäkerhet som rått hos Migrationsverket sedan 2015. Skillnaden för dem var ju definitivt större än skillnaden för många av de andra grupper som vi har gjort åtgärder för. Länge såg det ut som att vi hade en stabil majoritet. Vänsterpartiet och Centerpartiet såg precis som regeringen de här behoven. Så sent som i april krävde Centerpartiet också en rad ändringar i den nya gymnasielagen, just till följd av pandemin. Men så i måndags hände något. Centerpartiet vände 180 grader och bestämde sig för att de ska rösta nej till samma ändringar som de själva har krävt. Motiveringen är bland annat att ändringarna inte kommer att gälla de som gick ut i somras. Och herr talman, det för ju oss då till det förslag som vi diskuterar idag. Den ändringen som skulle ha trätt i kraft idag, som skulle omfattat de som gick ut i somras, som skulle gett dem möjlighet att få stanna i Sverige och få ett permanent uppehållstillstånd om de skaffade sig ett arbete med ett års varaktighet från Migrationsverkets beslut. Man skulle kunna tro att med Centerpartiets argument så hade de ändå velat säkerställa den här angelägna förändringen, som för vissa är skillnaden mellan tvångsavvisning och att få starta sitt liv och betala tillbaka till det svenska samhälle som har satsat och investerat. Det är inte bara samhället i form av beslutsfattande politiker som har satsat på utbildningar för de här ungdomarna. Det är också frivilliga familjehem, gode män, klasskamrater, lärare, vänner. De här ungdomarna är del av familjer idag. De är bonusbarnbarn och storebrorsor. Men nej, Centerpartiet väljer att hellre skapa en majoritet emot det här förslaget idag än att låta förslaget gå igenom. Och herr talman, där har argumenten varit att det är inte tillräckligt betydelsefullt, den här ändringen. Att korta tiden från 2 till 1 år, det hjälper ingen, påstår man då från Centerpartiet. Jag har varit i kontakt med många ungdomar och vuxna som hjälper de här ungdomarna att hitta jobb. Och under hela hösten har de sagt: det här är kanske det viktigaste av allt. Det här måste komma på plats snabbt. För arbetsgivare i krisen vågar inte anställa på långa kontrakt. Inte ens de som behöver arbetskraft. Kommunen har anställningsstopp på långa anställningar. Företag likaså. Så skillnaden mellan att kräva 2 år och 1 år, det kan faktiskt betyda allt. Och herr talman, människor har också börjat inrätta sig efter det här förslaget som regeringen skickade ut på remiss.
och söker nu arbeten som motsvarar det som föreslogs börja gälla från och med idag. Förtroendet för den offentliga förvaltningen skadas allvarligt av att såna här tvära ändringar kommer med kort varsel. Jag förstår faktiskt inte varför det krävdes flera veckor, nästan 2 månader, för de partier som vill stoppa den här ändringen att komma på det. För så lång tid har man känt till att den är på gång. Istället valde man att göra det när förslaget strax skulle träda i kraft. Herr talman, de ungdomar som det gäller, de är en del av vårt samhälle. De har redan drabbats orimligt av rättsosäkra åldersbedömningar, olagligt långa handläggningstider, ny praxis och nu coronapandemin. Miljöpartiet kommer att fortsätta kämpa för att de ska få bygga en framtid i vårt land och vara med och bygga det här samhället starkt. Herr talman, därför röstar jag bifall till reservationen. Tack. Ordet för anförande går till Maria Malmö Stenegard, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, 70 miljoner, så många människor är på flykt runt om i världen idag. Bara en mycket liten andel har råd och möjlighet att ta sig till Europa och då ofta på rangliga båtar över Medelhavet med livet som insats. Behovet runt om i världen är enormt. Sverige kan inte hjälpa alla, men vi ska ta vårt delansvar för människor på flykt i en trasig värld. När vi gör det så är det vår skyldighet att hjälpa dem med absolut störst behov. De som behöver skydd för sina liv. Därför är det så viktigt att vi har ett tydligt regelverk som innebär att ett ja är ett ja, men också att ett nej verkligen är ett nej. Människor som har kommit hit för att stanna, som har behov av skydd, de ska också få en verklig chans och mötas av förväntningar om att bli en del av vårt samhälle på riktigt. Men de som får ett nej efter en prövning av Migrationsverket och ibland av domstol, de ska också lämna landet. Ett nej ska vara ett nej. I Sverige fungerar detta mycket illa. Ett ja är ofta inte ett ja på riktigt. Barn fastnar i föräldrars utanförskap. De får inte tillräckliga kunskaper och förvägras sedan den gemenskap som ett arbete för med sig. Många känner hopplöshet. Alldeles för många fastnar i kriminalitet. Återigen med det egna, men också andras liv som insats. Men ett nej är inte heller ett nej. Bara hälften av de som borde lämna landet gör det frivilligt. Många blir en del av ett växande skuggsamhälle. Också det präglat av hopplöshet. Ett nej blir inte heller ett nej när lagstiftningen gång på gång förmedlar ett kanske. Herr talman! Det är en dyster bild som jag målar upp, men jag är övertygad om att vi kan vända utvecklingen. Att människor som har kommit hit ska kunna få en mycket bättre start. Att de ska kunna rustas med kunskap och färdigheter och på riktigt vara med och bygga Sverige starkt. En förutsättning för att vi överhuvudtaget ska ha en chans att vända utvecklingen, det är att vi står upp för en reglerad invandring och att vi har en mycket låg invandring under lång tid framöver. Vi måste nu en gång för alla göra slut med en lagstiftningstradition som har präglats av ryckighet och av amnestier. Vi kan inte fortsätta skilja ut oss från övriga Norden och Europa. Då kommer människor fortsätta att resa genom Europa för att söka sig till just Sverige. Och då kan vi aldrig vända utvecklingen. Herr talman, gymnasieregelverket är svensk invandringspolitik när den är som allra, allra sämst. Den är djupt orättvis och den är inhuman. Regelverket berör i huvudsak
unga vuxna män som har fått en rättslig prövning där man har bedömt att de saknar skyddsskäl. Det enda rätta då, om man tror på en reglerad och rättvis invandring, vore att de fick lämna landet. Istället tände man ett hopp hos dessa tusentals ensamkommande genom att ge dem en chans att stanna om de klarade gymnasiestudierna och skaffade sig ett varaktigt jobb. Redan när lagförslaget kom så var vi många som varnade. En del påtalade det inhumana i att det som var tänkt som en andra chans i praktiken kommer att förvandlas till en enda lång utdragen inhuman utvisning. Lagrådet sa att gränsen var nådd för vad man kan acceptera i svensk lagstiftning. Det vilar ett blytungt ansvar på de partier som röstade igenom gymnasielagen. Det är ni som bär ansvar för att så många ensamkommande gång på gång har kastats mellan hopp och förtvivlan. Det är ni som bär ansvar för att samhället lägger sina resurser på personer som inte har skyddsskäl samtidigt som behovet i världen är enormt. Som politiker så behöver man prioritera även när det är svårt. Här har regeringen gång på gång valt att prioritera en grupp unga män utan skyddsskäl framför dem som verkligen behöver skydd. Det är inhumant och det är orättvist. Att regelverket är orimligt och ohållbart, som så många påtalade redan från början, det försöker Socialdemokraterna och Miljöpartiet nu rätta till genom att fortsätta lappa och laga, genom att tända ett hopp hos några, samtidigt som hoppet sedan länge har släckts hos andra. Sent en måndag eftermiddag skickade regeringen ut ett förslag på ny förordning som sänker kraven på den anställning som man ska ha för att kunna få ett permanent uppehållstillstånd enligt gymnasielagen. Remissinstanserna fick bara några dygn på sig att svara. Det strider inte bara mot sunt förnuft, det strider också mot Sveriges grundlag. Därför är jag nu mycket lättad över att en tydlig majoritet i den här kammaren har valt att ställa sig bakom Moderaternas förslag om att säga nej till denna förordning. Jag förväntar mig att regeringen lyssnar till riksdagsmajoriteten och drar tillbaka sitt förslag. Men regeringen tycks inte vara färdig med sitt lapptäcke. Socialdemokraterna och Miljöpartiet är överens om att luckra upp gymnasieregelverket ytterligare genom två nya lagändringar som innebär att de som omfattas av gymnasielagen ska få längre tid på sig att skaffa jobb och att det ställs lägre krav på jobbens omfattning. Inte heller dessa förslag bör se dagens ljus. Det måste bli ett slut med lappandet och lagandet. Sverige behöver en ny, långsiktig politik för en lägre invandring. En rättvis politik där ett nej verkligen är ett nej och där ett ja är ett ja på riktigt. Jag yrkar bifall till betänkandet, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill börja med att yrka bifall till utskottets förslag. Revolutionen äter sina barn, brukar man säga. Och i förrgår så läste jag i tidningen hur Miljöpartiets representant mellan raderna anklagade Centern för att dansa efter främlingsfientliga krafters pipa. Och det här det var för att Centern med sedvanlig obeslutsamhet hade valt att lägga ner sina röster i frågan om ännu fler lättnader och kryphål för före detta ensamkommande unga män. Och det roliga i kråksången det är ju att det är precis samma retorik som Centern i sin tur brukar använda när någon understår sig att ha en annan åsikt i migrationsfrågor. Allt som innebär rakryggat ansvarstagande inom migrationspolitiken, det stämplar man som främlingsfientlighet. Det finns alltså, enligt både Centern och Miljöpartiet, goda och det finns
onda. De som är goda, det är de som inte låtsas om sånt som konsekvensanalys och alternativkostnader och tråkiga saker som bortprioriteringar. De är helt enkelt emot ansvar och förnuft. Och herr talman, kanske vi ska för enkelhetens skull bara kalla dem för ansvarsfientliga eller förnuftsfientliga istället. I många år så har i alla fall jag och mina partikamrater stått i den här kammaren och gång på gång tagit ställning för förnuftet och förespråkat ansvarstagande. Vi har hela tiden förklarat att halvmesyrer inte duger, att Sverige behöver en migrationslagstiftning på absolut miniminivå. En lagstiftning som är förutsägbar, långsiktig och konsekvent. Gång på gång så har vi kritiserat både regeringen och andra partier i den här kammaren för att de har varit villiga att göra nya undantag, skapa nya kryphål, utan ansvar, utan förnuft. Och den så kallade gymnasielagen, den kommer ju, som redan nämnts, för alltid vara ökänd som en av de största farserna i svensk lagstiftning. Med de bevingade orden från lagrådet, gränsen har nåtts för vad som är acceptabelt i fråga om hur lagstiftning kan utformas. Och tanken var ju att vi skulle komma bort från sånt här genom att arbeta fram ett bättre system. Och i närmare ett års tid så har ju jag och flera av mina kollegor i den här kammaren från riksdagens samtliga partier suttit i en migrationskommitté med uppdrag att fastställa en ordning som är långsiktigt hållbar. Den skulle minska behovet av tillfälliga lösningar och den skulle säkerställa en permanent ordning. För det ska ju vara ordning och reda i migrationspolitiken, som det brukar heta. Och ändå så står vi här idag och debatterar den här frågan om nya kryphål och nya undantag. Den här gången tar regeringen genvägen via en ändrad förordning för att slippa gå via kammaren. Och hela 4 dagar fick remissinstanserna på sig att komma med sina synpunkter. Och vad är det då för förändringar som är så bråttom att införa? Jo, herr talman, i 4 år så har den tillfälliga lagen sagt att utlänningar som vill få permanent uppehållstillstånd ska ha kommit i varaktig försörjning under en längre tid. Och Migrationsverket, som har haft rätt att definiera de här detaljerna, de har alltid haft samma hållning, minst 2 års anställning krävs. Och det här det vill nu regeringen ändra på. Redan i våras, när pandemin fortfarande var i sin linda, så uppmärksammade vi i Sverigedemokraterna att förnuftsfientliga krafter ville använda pandemin som en hävstång inom migrationspolitiken. Covid-19 förändrade nämligen situationen på arbetsmarknaden så att gymnasielagen helt plötsligt riskerade att inte få den amnestieffekt som de här förnuftsfientliga krafterna ville se. Och regeringen lierar sig nu med de här krafterna genom att försöka köra över Migrationsverkets praxis och rättsliga ställningstagande. Det ska räcka med 1 års anställning så att fler ska få stanna trots den ekonomiska kris som Sverige genomgår. Herr talman, den här farsen måste få ett slut. Att fortsätta det här lappandet och lagandet, det har bara förlorare. Och låt mig här nämna inte bara sprickorna i samhällsbygget och det enorma berg av integrationsproblem som har vuxit upp under hela 2010-talet. Utan låt mig även nämna de som kanske har varit mest illa av allt hattande fram och tillbaks från de här förnuftsfientliga partierna. De unga män som lever kvar i Sverige idag i limbo. De unga män som fick vänta orimligt länge på sina negativa asylbeslut eftersom migrationsliberala krafter inte förstod konsekvenserna av att låta gränsen stå vidöppen. De unga män som sen lockades att stanna kvar på osäkra premisser när de här förnuftsfientliga partierna fick dåligt samvete och staplade nya tillfälliga lagar på varandra. De unga män som saknar skyddsskäl och som inte klarar de krav som gymnasielagen ställer, utbilda dig och skaffa ett jobb. De unga män som tycker sig ha fått ett löfte att stanna. De unga män som med rätta är besvikna och förbannade idag på de här förnuftsfientliga partierna som utställt de här löftena utan mandat från svenska folket. Regeringen borde be de som nu ska lämna Sverige om ursäkt på vägen till flygplatsen.
De har slösat bort några av deras bästa år. År som de hade kunnat använda till att bygga sitt liv och sin framtid i sitt hemland. Herr talman, för att knyta ihop säcken här lite grann. När regeringen lanserade sin plan för att återigen underminera den tillfälliga lagen så föreslog Sverigedemokraterna att utskottet skulle ställa sig bakom ett skarpt lagförslag. Det skulle fastslå att minst 2 års anställning skulle krävas för att kunna anses som varaktigt, alltså dagens ordning. Och det är förstås trist att inte vårt förslag vann majoritet i utskottet. Men vi kan glädja oss åt att det verkar finnas en majoritet för att tillkännage för regeringen att den ska avstå från nya undantag och kryphål. Ännu så länge så verkar det ju tyvärr dock högst oklart om hur regeringen tänker ställa sig kring den här frågan. Förordningsförändringen skulle egentligen ha trätt i kraft idag, men regeringen har ju klädsamt valt att vänta tills den här debatten är avslutad. Däremot har regeringen inte lämnat klart besked kring om de tänker lyssna på riksdagsmajoriteten och avstå den här förändringen. Jag ställde en fråga under frågestunden idag och kunde inte få ett rakt svar på den frågan. Och låt mig därför komma med ett förnyat löfte. Om regeringen ändå går vidare så kommer Sverigedemokraterna att göra allt för att samla en majoritet bakom ett skarpt lagförslag i frågan. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Johnny Cato, Centerpartiet. Varsågod. Talman, 2015 försatte Sverige och människor på flykt ifrån krig i en svår situation som krävde förändringar inom migrationspolitiken. Därför slöt vi tillsammans med flera andra partier en överenskommelse med brett stöd i riksdagen, den så kallade migrationsöverenskommelsen. Men inte långt efter vi hade skakat hand valde regeringen att gå längre och införa den första mycket restriktiva tillfälliga asyllagen. Denna lag innebar att familjer som flytt från krig inte kunde återförenas i Sverige. Detta kunde vi inte ställa oss bakom. Därför röstade vi nej till den tillfälliga lagen som bland annat Miljöpartiet drev igenom. När vi gick med på att förlänga den tillfälliga lagen i januariavtalet var det självklart för oss att denna begränsning skulle tas bort och att familjer som flytt till Sverige skulle få möjligheten att återförenas. Vi i Centerpartiet delar uppfattningen om att under senaste året funnits behov av förändringar i den svenska migrationspolitiken. Men att helt ta bort möjligheten för människor som splittras på grund av krig att återförenas är något vi aldrig kunnat stå bakom. 2018 ställde sig Centerpartiet bakom gymnasielagen för att ge det unga som drabbas av den förändliga migrationspolitiken en ny möjlighet till uppehållstillstånd. Vi är stolta över att vi gav de ensamkommande unga en andra chans. Men vi var kritiska mot lagens utformning, inte minst för att personer med samma förutsättningar hade olika möjligheter att omfattas av den. Samma sak skulle ske nu om vi släppte igenom regeringens förslag om förändringar i gymnasielagen. Det skulle dessutom bli ännu mer orättvis. Vi kan inte ställa oss bakom det. Det innebär att de ungdomar vars tillstånd löper ut nu och som har drabbats allra hårdast av pandemin och varit snabbast med att göra klart sina studier kommer att ha kunnat utvisas innan ändringarna är på plats. Det är inte rimligt att göra en från början dålig utformad lagstiftning ännu mer orättvist för de som har klarat studierna allra snabbast. Regeringen har också presenterat en ny förordning som ska börja gälla från imorgon. Ändringen innebär att den som har en 1-årig anställning och i övrigt når upp till kraven kan få permanent uppehållstillstånd. Eftersom det är en förordningsförändring är det upp till regeringen att besluta om. Riksdagen beslutar om förordningar, om lagar, inte om förordningar. Därför kommer Centerpartiet i enlighet med vår särskilda yttrande att avstå vid omröstningen. Det som Sverige nu behöver en långsiktig och hållbar migrationspolitik, inte mer lappande och lagande.
Därför kom vi och de andra januaripartierna överens om att vi skulle tillsätta en parlamentarisk kommitté. Denna kommitté har lämnat ett nytt förslag för ny migrationspolitik till regeringen. Vi tror att detta betänkande är en bra grund för en varaktig, bred och human migrationspolitik i Sverige. Herr talman, där hade jag tänkt att stanna, men känner att jag skulle vilja säga något ytterligare. Det betänkande som migrationskommittén la har goda förutsättningar att bli en stabil och förutsättningsstark lagstiftning. Men den behöver också justeras. Vi behöver på riktigt en ny bred humanitär grund som gör att vi kan hjälpa de allra mest utsatta. Vi behöver en migrationspolitik som på riktigt kan hjälpa de människor med störst skyddsbehov. Och när man sitter och lyssnar på debatten här idag så lägger Miljöpartiet mycket ansvar på Centerpartiet. Man står och säger att vi är absolut inte nöjda med de här förslagen, men var det bästa vi kunde åstadkomma i förhandlingarna, det ska ni andra rösta för och vara nöjda. Vi kan inte göra en redan dåligt utformad lag ännu mer orättvis. Orättvis för alla de som tog studenten i somras. Avslutningsvis vill jag också säga att vi är rätt så överens här inne om en sak i migrationspolitiken. Och det är att vi på riktigt behöver en långsiktig migrationspolitik där det en gång för alla får vara slut på lappandet och lagandet. Det ansvaret har vi alla att kunna lösa till våren så vi kan ersätta den tillfälliga lagstiftningen som löper ut den 20 juli med något som är hållbart, långsiktigt och framförallt stabilt för människor som har flytt från krig. Tack. Tack. På Jonny Katos anförande har Kristina Höj Larsen, Vänsterpartiet, och Annika Hirvonen, Miljöpartiet, begärt replik. Först Kristina Höj Larsen. Tack så mycket, herr talman. Fredag den 17 april, under våren, när vi var i pandemins första våg, då var det en nyhet på Ekot. Att Centerpartiet ansåg att pandemins konsekvenser drabbade de unga som har uppehållstillstånd enligt tillfälliga lagen orimligt hårt. Jonny Cato citerades. Han säger att nu ser vi väldigt många som börjar bli klara med sin utbildning, var lovade arbeten, arbeten som inte längre finns kvar med tanke på den ekonomiska situation som landet befinner sig i. Och Centerpartiet krävde då att regelverket skulle lättas upp. Nu står vi här, herr talman, pandemins andra våg. Arbetslösheten fördjupas, människor, vi vet hur branscherna ser ut. Min fråga till Jonny Cato är, vad är det som har ändrats? Vad är det som gör att Jonny Cato inte längre tycker att vi bör göra nödvändiga ändringar för att den här gruppen inte ska drabbas av de konsekvenser han var så väldigt orolig för den 17 april. Tack. Tack, Jonny Cato. Tack så mycket, herr talman. Jag tycker att vi återigen behöver påminnas om att regeringens två stora lagförändringar för gruppen inte ens är remitterade. De finns inte. Vi vet inte när de ska komma på plats. Jag skulle kunna gissa att det blir någon gång om 6 månader. Det innebär att de som tog studenten i somras får 6 månader på sig att hitta arbete, inte 12. Det innebär att de inte får ett förändrat krav på försörjning. Med andra ord, de som tog studenten i somras, som har drabbats av pandemin under hela hösten, de omfattas inte av regeringens lagförändringar. Med andra ord så är det magstarkt att säga att det var det som Centerpartiet sa. Jag tycker att detta är genuint svårt. Men jag har också väldigt svårt att ställa mig bakom någonting som innebär att den som har klarat de krav som vi satt upp på att man ska klara sig svenska språket, man ska klara sina gymnasiestudier och man ska gärna göra det så fort som möjligt. Att de som varit allra snabbast är de som ska få allra sämst förutsättningar för att stanna. Det är inte rättvist. Regeringens förslag är direkt orättvisa. Tack. Tack, Kristina Höj Larsen. Tack så mycket, herr talman. Jag kan konstatera att Jonny Cato inte kan förklara på vilket sätt, liksom, varför han tyckte den 17 april att människor drabbades orättvist av detta och varför han inte längre tycker att vi bör åtgärda det idag.
det som Centerpartiet hade som alternativ istället för att bereda blåbruna en möjlighet att stoppa små rimliga förändringar, det var ju att pressa på tillsammans med bland annat Vänsterpartiet för att det skulle bli en bra och retroaktiv lagstiftning. Vi ser ju att det är en konflikt inom regeringen. Ni hade möjligheten att hjälpa till så att det hamnade rätt. Istället gör man ingenting. Men jag hör också att den oron för att nya grupper ska falla utanför, den delar jag. Jag tror att det hade varit betydligt bättre att vara rak och ärlig och gett permanenta uppehållstillstånd till hela gruppen från början. Det vi ser är inget annat än en katastrof för väldigt många. Både för dem som enskilda personer men också för samhället. Det är aldrig bra när människor hamnar utanför. Och den argumentationen som jag hör från Centerpartiet kan egentligen inte landa i så mycket annat än vad ska man säga, en amnesti, permanenta uppehållstillstånd för gruppen. Och jag ser också att Centerns ungdomsförbund också nu pratar om detta. Så då undrar jag naturligtvis, är det så att vi äntligen kan se att ni röstar med oss när vi lägger fram det under våren? Tack, Jonny Cato. Slutreplik. Tack så mycket. Jag tror att jag och Kristina Höj Larsen kan vara överens om att detta var en dålig lagstiftning från första början. De konsekvenser som Centerpartiet redan då påpekade ser vi nu effekterna av. Även det bär regeringen ett ansvar för. När Centerpartiet röstade för lagstiftningen sa vi att vi inte kommer göra några förändringar. Vi sa att det var sista gången vi ställde oss bakom lappande och lagande i svensk migrationspolitik. Vi sa också att det är viktigt att den här gruppen lär sig det svenska språket, att man får ett arbete och kommer in i det svenska samhället. Det är många som har tagit den chansen. Och jag tror fortfarande att det är också många som kommer ta chansen framöver. Vi får inte glömma att det inte är så att lagen försvinner, utan den finns fortfarande kvar. Det som händer det är att vi inte gör några förändringar. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går till Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Varsågod. Herr talman, genuint orättvist säger Jonny Cato för att de som gick ut gymnasiet i våras inte omfattas. Varför sa Jonny Cato inget om detta under något av alla samtal som vi har haft sedan de här ändringarna presenterades? Jag, precis som Jonny Cato, vet ju att Centerpartiets röster var avgörande för att få igenom de här förslagen. Varför försökte inte Centerpartiet då föra fram den här kritiken, förändra förslagen, skynda på, se till att de som man nu säger sig värna skulle omfattas? Och varför gör Centerpartiet nu precis tillräckligt för att de som gick ut gymnasiet i somras inte ska få den lättnad som den här förordningsändringen innebär? Varför lägger Centerpartiet ner rösterna så att riksdagen röstar nej till lättnader för den grupp som Centerpartiet säger sig bry sig så mycket om att man för Guds skull inte vill ge de som tar studenten senare den orättvisa fördelen av att inte behöva utvisas på grund av pandemin? Tack, Jonny Cato. Herr talman, det blir ju något märkligt när Centerpartiet får kritik för vi kunde framfört det här mycket tidigare. Låt mig påminna om att vi ännu inte har fått se regeringens två stycken förslag på lagändringar. De är ännu inte presenterade. De är aviserade på en pressträff som jag själv såg på tv. Jag undrar också om Annika Hirvonen tycker att det är rättvist att de som tog studenten i sommar får 6 månader på sig att hitta ett arbete. Men när ni vill att de som tar studenten nästa sommar ska få 12 månader på sig. Är det rättvist? Är det rättvist att de som har klarat gymnasiet och studierna allra snabbast ska få kortare tid på sig än de som tar studenten framöver? Annika Hirvonen. Herr talman,
Trots att Centerpartiet inte har sett förslagen så har de bestämt sig. Centerpartiet vet ju trots allt vilka förslag det handlar om redan. Det är ju precis de förslagen som Centerpartiet krävde i våras. Då sades det ingenting om vilka de skulle omfatta när de skulle behöva träda i kraft. Och ärligt talat, herr talman, jag kunde inte föreställa mig att Centerpartiet skulle efterhandskonstruera en logik som innebar att man hellre låter alla tusentals ungdomar drabbas av pandemin och riskera utvisning till ett av världens farligaste länder för att arbetsmarknaden står still, än att se till att de allra flesta skulle kunna få en chans. Med den logiken som Centerpartiet nu har konstruerat så går det ändå inte ihop, herr talman. Varför lägger man ner sina röster i det förslaget som spelar roll för dem som gick ut allra snabbast? Den förordningsändring som skulle korta kraven på anställningens längd till det som faktiskt just nu erbjuds. Ett år från Migrationsverkets beslut. Jag har fortfarande inte fått ett svar på varför Centerpartiet vill slänga de här ungdomarna under bussen. Slutreplik, Jonny Cato. Herr talman, det blir väldigt magstarka ord här på slutet. Och jag tror att den som har följt migrationspolitiska debatten de senaste åren vet var Centerpartiet står. Vi står för en medmänsklig migrationspolitik. Det har vi kämpat för under hela det senaste året. Det gör vi fortfarande. Jag hoppas att Miljöpartiet också orkar göra det, så inte blir som 2015. Jag hoppas att ni orkar stå upp för en bred humanitär grund som kan hjälpa de allra mest utsatta. Och jag har fortfarande inte heller fått svar på mina frågor. Jag har inte fått svar på frågan varför de som tog studenten allra snabbast inte ska omfattas av de två stora lagförändringar som regeringen föreslår. För mig blir det djupt orättvist. Men jag känner någonstans att när man använder uttryck som man gör på slutet om att, jag vill inte stå det i min mun, men så känner jag att vi kanske ändå någonstans har gått lite för långt i den här debatten. Låt oss istället enas och försöka hitta lösningar om en bred humanitär grund. Att alternativ skyddsbehövande och flyktingar ska ha samma tillståndslängd. Jag hoppas att Miljöpartiet kan stå för det i samtalen med Socialdemokraterna. Och att vi nu äntligen kan få plats en bred, långsiktig migrationspolitik som människor på flykt vet vad som gäller när man kommer till Sverige. Det vore bäst för Sverige och det vore allra bäst för människor på flykt. Nu räcker det med lappandet och lagandet. Tack. Tack så mycket. Då var replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Och nästa talare framförande är Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Och så vill jag påminna ledamöterna om att när ni går in till talarstolen så går ni här i mitten. Och när ni lämnar talarstolen så går ni till vänster eller till höger för att slippa krocka mittgången. Varsågod. Tack, fru talman. Jag börjar med att yrka givetvis bifall till utskottets förslag om ett tillkännagivande. Men låt mig bara först få kommentera lite grann av den här debatten som vi har fått lyssna till. Ansvaret för den här bristfälliga lagen, den vilar helt och hållet på de partier som trots alla varningar och påpekanden valde att genomföra den. Det finns ingen annan lag, i alla fall inte som jag känner till, som fått så graverande kritik före beslutet, men som ändå genomförts. Att orda om humanism samtidigt som man varit med och genomfört den här lagen, det skorrar faktiskt lite illa i mina öron. För vilka är det som har svikit de här personerna egentligen? Hos vilka ligger ansvaret exempelvis för att lärare i princip tvingas agera domstol med vetskap om att deras betyg kan vara avgörande för en människas öde? Det är och det förblir de partier som röstat igenom lagen.
Inom migrationspolitiska debatten brukar man säga att man gör väldigt bra i att försöka undvika målkonflikter. Alltså, där ett negativt besked i slutändan ändras till någonting positivt. Där ett nej alltså i slutändan inte är ett nej. Och det är någonting som vi kristdemokrater har tagit fasta på och vi vill till varje pris undvika detta. För det är inte humant. Det är inte rättvist. Och det är inte översättningsbart för den som säger sig sträva efter en tydlig och långsiktigt hållbar migrationspolitik. Det är onekligen lite svårt att runda Miljöpartiets ansvar här ikväll. Inte bara har de varit med och drivit igenom lagen. Miljöpartiet har ju dessutom suttit i regeringsställning i drygt 6 år. Miljöpartiet har om och om igen gett dessa människor ett falskt hopp som ni därefter inte har infriat. Dessa unga vuxna som nu omfattas av gymnasielagen trots att man saknar asylskäl, de har ju ändå fått en ny möjlighet nu till uppehållstillstånd. Men med några få undantag så leder ju den här lagen bara till en utdragen utvisning. Att det kostar svenska skattebetalare en massa pengar, det behöver vi inte orda om. Men huruvida det är humant, det tycker jag vi ska fundera över. Vi kristdemokrater röstar ju nej till den här lagen att ge cirka 9000 ensamkommande möjlighet att få uppehållstillstånd trots att de saknade skyddsskäl. För det är skyddsbehovet som är det som absolut mest centrala. Det är inte handläggningstider eller för den delen gymnasietider som ska prövas, utan skyddsbehovet. Inte heller förekomsten av covid-19 ändrar på det faktum att vi pratar om en grupp som saknar skyddsskäl och de har därtill också fått sin sak prövad i domstol. Förra måndagen så skickade det här förslaget till förordningsförändring ut på remiss av Justitiedepartementet och i fredags skulle svaren vara inne. 4 dagar. Förändringen är den att nu ska det räcka med 1 års anställning för att få permanent uppehållstillstånd. Det är en halvering mot vad som har gällt tidigare. Min fråga, för vi har ju representanter för regeringen här, socialdemokrater och miljöpartister. Hur kan 1 års anställning överhuvudtaget anses möta eller uppfylla det krav som står i lagen, nämligen kravet om varaktig försörjning? Jag begriper det inte. En remisstid på 4 dagar och med en konsekvensanalys för alla er som inte har läst den som är på 1/3 A4-sida. Det är givetvis inte i min mening acceptabelt. Konsekvensbeskrivningen för alla er som inte har läst den, den konstaterar faktiskt bara att eventuella kostnadsökningar ska hanteras genom befintliga anslagsramar. Slutcitat. Hur kan man göra en remisslista och inte ha med SKR, Sveriges kommuner och regioner? Det är en oerhört relevant fråga. Det här är ju den organisation som företräder alla de kommuner som har försökt lösa uppgiften trots detta hafsverk till lag och försöka rädda situationen på något sätt. De fanns inte med som remissinstans. Och jag tänker någonstans, kanske beror det på att just SKR har uttalat sig tydligt kring denna lag. De har sagt att det här är en lag som har kortslutit sig själv. Man kanske ville undvika ett sånt remissvar. Jag har kallat det här tillvägagångssättet för kuppartat och ogenomtänkt. Den beskrivningen och det omdömet, det kvarstår. Den aktivism som Vänsterpartiet och Miljöpartiet ger uttryck för genom sina agerande, det är en sak. Men fru talman, vingligheten som utmärker Socialdemokratin och Centerpartiet är också någonting att notera. Sverige behöver inte vare sig aktivism eller vinglighet just nu. Utan uppgiften som står för dörren är att skapa en långsiktigt hållbar migrationspolitik. Och då är inte lättnader eller krav på amnestier för människor som saknar asylskäl rätt väg att gå. Fru talman, jag tycker att det är helt uppenbart efter att ha suttit och lyssnat till den här debatten att Sverige verkligen behöver en ny regering. En regering som förutom att skapa en lagstiftning som bygger på att man faktiskt behandlar alla människor lika även förstår att man ska undvika otydligheter kring om ett nej verkligen ett nej.
En regering som förstår att uppgiften nu är också att forma en stram migrationspolitik under många år framöver så att vi kan lösa de integrationsproblem som har blivit uppenbara för oss alla, även de som inte såg det komma. Alltså bifall till utskottets förslag. Tack. Tack. Och på Hans Eklinds anförande har Annika Hirvonen, Miljöpartiet, begärt replik. Ordet går först till Annika Hirvonen. Varsågod. Fru talman, kostar pengar, talade Hans Eklind om. Och visst är det mycket som kostar pengar när barn ska bli vuxna. För att inte tala om den mödravård som behövs innan, BVC, därefter, förskola, grundskola, vård under barndomen, vaccinationer. De flesta vuxna i Sverige har kostat det svenska samhället pengar i drygt ett par decennier innan vi börjar arbeta. De ungdomar vi talar om idag, de har gjort det i cirka 5 år. Vi har gett dem en utbildning. Vi har gett dem tak över huvudet och försörjning. Och nu är de redo att börja betala tillbaka. Nu när pandemin slog till. Det är få människor som integreras som grupp snabbare än dessa ensamkommande. Och jag har mött många av dem. Och jag slås av det driv som dessa ungdomar har. Arbetsgivare som jag träffar som har anställt de här unga är otroligt imponerade och nöjda. Jag tror att hade det inte varit för den här pandemin så hade de blivit högt uppskattad arbetskraft, bland annat i restaurang- och hotellbranschen, de branscher som nu ligger nere. Så Hans Eklind, det som kommer att kosta det här samhället mest pengar där vi står idag, det är om vi istället för att ge dem här chansen att överbrygga pandemin ska chartra plan för att utvisa dem med tvång till ett av världens fattigaste, farligaste länder. Tack. Hans Eklind, Kristdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Tack Annika Hirvonen. Kosta pengar. Det är så här, det som har kostat pengar här, det är ju att lagen överhuvudtaget kom till, att den genomfördes. Det är det som har kostat pengar och det är Miljöpartiet och de övriga partierna helt och hållet ansvariga för. Sen tror inte jag ett ögonblick på att det bara är covid-19, för jag har ju uppmärksammat att vissa av partierna har ju försökt att prata om amnesti i alla möjliga sammanhang. Men inte bara under covid-19, utan det har ju funnits hela tiden latent, så har det ju funnits skäl till varför man tycker att nu måste man väl ändå ändra. Alltså, Kristdemokraterna är väldigt tydliga. De som har skyddsskäl ska få stanna i Sverige. Och vi är också tydliga med att så mycket pengar kan ju inte Sverige rimligen anses ha om vi nu blickar ut över de enorma behov som finns, inte minst inom svensk sjukvård, och nu har man dessutom börjat prata om äldrevården som man måste lyfta upp på en rad olika sätt för att undvika den situationen som vi har genomlevt under det här sista året. De pengarna växer ju inte på hög. Det är ju inte så att vi har en egen sedelpress i källaren hos Kristdemokraterna i alla fall som vi kan använda oss utav. Utan vi måste prioritera, för politik är att prioritera och det finns alltid alternativkostnader. Och då menar jag på att om man nu anser att man har de här pengarna till en grupp som saknar asylskäl, då får det stå för Miljöpartiet. Men för Kristdemokraterna så är beskedet väldigt tydligt. Vi ska använda svenska skattebetalares pengar till att lösa situationen här hemma. Vi ska ha ett frikostigt bistånd, generöst och effektivt bistånd. Men vi ska också bara koncentrera de resurser som vi har till de människor som har asylskäl. Amnesti kommer leda till ökat tryck på Sverige och ännu högre kostnader. Tack. Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Slutreplik. Nej, fru talman. Pengar växer inte på träd utan de kommer in i statskassan när medborgarna arbetar. Och det är ju det som de här ungdomarna vill göra nu. Arbeta. Det förslag vi pratar om idag, det är att de som får ett arbete på minst 1 år ska få stanna och arbeta här och betala skatt
betala tillbaka för de 5 år som det här samhället har investerat i de här barnen som kom 2015 och som nu är unga vuxna. Som vi har gett en utbildning som inte vill något annat än att just betala tillbaka så att vården ska få mer resurser. Inte bara i form av skattepengar, många också konkret. Genom att vara de där händerna i äldreomsorgen som gör att samhällets välfärd orkar hålla fler. Det vi står inför nu, det är valet att antingen låta den här pandemin leda till att de istället ska tvångsavvisas. Det kostar pengar. Eller att låta dem stanna och arbeta och betala skatt till det som vi vill lägga pengar på i svensk välfärd. Jag väljer det senare, Hans Eklind. Tack så mycket, Hans Eklind. Kristdemokraternas slutreplik, varsågod. Tack, fru talman. Jag noterar, och jag hoppas alla andra också gjorde det, att ledamoten från Miljöpartiet svarar inte på den enda fråga jag ställde i mitt anförande, nämligen hur kan man anse att 1 års anställning är liktydigt med eller en måluppfyllelse av det som lagen faktiskt säger om varaktig försörjning? 1 år är i min bok inte varaktig försörjning. Ska man se på det här, och då finns det ju forskning att ta stöd av istället för en massa tyckanden om huruvida man tror det kommer gå bra eller inte, så är det ju alldeles uppenbart, det har ju gjorts flera utredningar på detta. Sverige har haft en invandring som har varit positiv för svensk ekonomi ända fram till och med 70-talet. Det berodde på att de som kom till Sverige också började jobba. 80-talet, då går svensk invandring, den går plus minus noll. Och från 90-talet och framåt så har det varit en kostnad för det svenska samhället av det skälet att vi inte får ut de som kommer till Sverige arbete tillräckligt snabbt. Och jag tycker ju att den här frågan om just den här gruppen, att lyfta ut den och göra massa särlösningar för dessa, det borde inte vara det mest primära för oss som tycker att vi ska ge skydd för de människor som söker skydd. Det måste ju vara att få igång en integration som de facto fungerar. Vi ser utanförskap och parallellsamhällen som växer i Sverige här och nu, där Annika Hirvonen Falk, ändå vars parti ingår i regeringsställning, där vi misslyckas kapitalt med att ge dem som de facto har skyddsskäl en bra start, att bli en del av den samhällsgemenskap som jag som kristdemokrat slåss för, att den ska gälla alla, inte bara vissa. Så att, jag noterar bara att svaret kom inte, men för mig är det här förslaget förödande. 1 års anställning, det är inte varaktig försörjning. Och själva tillvägagångssättet med att ha en remisstid på 4 dagar, den tror jag att vi alla egentligen är överens om att det är inte rimligt att man gör på det här viset. Tack. Tack, då var replikskiftet avslutat. Vi återgår till talarlistan. Nästa talare för anförande är Fredrik Malm, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Från Liberalernas sida är vår migrationspolitik väldigt tydlig. Vi vill att Sverige ska ta sitt ansvar och ställa upp för människor som flyr på grund av krig och förtryck. Vi ska göra det genom ett ambitiöst bistånd också, humanitär hjälp och mycket annat. Och vi gör det genom att vi ger människor uppehållstillstånd till Sverige. Vi är också anhängare av en reglerad invandring. Det är ju någonting som Sverige har sedan mycket lång tid tillbaka. En reglerad invandring innebär ju att vi prövar att människor har tillräckligt starkt behov av skydd. Då får man stanna i Sverige. Om man inte anses ha det enligt våra myndigheter, då kan man överklaga, också ofta i 2 instanser. Om man därefter får en lagakraftvunnen dom att man inte har tillräckligt starka skydd att få stanna i Sverige, då måste man också vara beredd att lämna Sverige. Det är den mest rimliga ordning en nationalstat kan ha för att ha en invandring till sitt land. Och det som hände efter 2015
när vi hade ett väldigt, väldigt stort söktryck på Sverige när tiotusentals människor kom under hösten 2015. Det var ju att vi fick då väldigt långa handläggningstider och annat. Men Migrationsverket har ju att pröva skyddsbehovet framåt i tiden. Och när man gjorde då bedömningen att många personer av de som sökte asyl inte hade tillräckligt starka asylskäl, då valde vänstersidan tillsammans med Centerpartiet att driva igenom den nya gymnasielagen. 2018 kom ju den. Vi röstade nej till den från Liberalernas sida därför att vi menar att det är inte rimligt att en stor grupp personer, i det här fallet ungefär 9000 personer, som alla har fått avslag på sina asylansökningar, att just den gruppen ska få stanna kvar i Sverige i alla fall. Man gjorde ett mycket stort undantag för den gruppen då. Man gjorde först ett undantag vad gäller skyddsgrunden och sa att just de här 9000 personerna behöver inte ha asylskäl. De får stanna kvar i alla fall. Därefter gjorde man ju också ett undantag vad gäller identitetskravet. Och det har ju att göra med att en majoritet av de här 9000 har uppgivit en ålder som våra myndigheter inte anser är korrekt. Så man gjorde först ett undantag på skyddsgrunden, sen gjorde man ett undantag vad gäller identitetskraven. Man skrev uttryckligen i lagstiftningen att man inte behöver visa för svenska myndigheter vem man är. Och det är ju en något udda ordning i en rättsstat att ge uppehållstillstånd till personer som man inte vet vilka de är. Därefter så har det då förts fram en rad olika förslag på andra undantag, och det är ju det som vi diskuterar just nu. Det innebär ju då i den nya gymnasielagen att en person som har gått färdigt gymnasiet får 6 månader på sig att hitta ett jobb. Och det jobbet som man sedan ska få, det jobbet ska ju ha en varaktighet, och vilket Migrationsverket har bestämt i ett rättsligt ställningstagande 2017, så ska den varaktigheten vara minst 2 år. Och det finns inkomstregler och en del annat. Och därefter har det då förts fram en rad olika krav på att man ska tillåta subventionerade anställningar, vilket tydliggörs i lagstiftningen att så inte kan ske. Det har förts fram krav på en längre tid för att hitta jobbet, det är det som nu är ute på remiss. Det har förts fram krav på att man ska kunna kombinera bidrag med jobb, vilket då sänker hur mycket inkomster man behöver. Och det har nu i ett nytt rättsligt ställningstagande från Migrationsverket slagit fast att det kan räcka med en provanställning för att få ett permanent uppehållstillstånd. Att notera är att alla de här kraven som har förts fram om att göra lättnader i lagen, de förs fram av samma partier som har skrivit lagen. Och om man följer de remissvar som skrevs när den nya gymnasielagen tillkom, så är det ju flera remissinstanser som pekar på de här sakerna redan då, men det struntade ju de ansvariga partierna i att bry sig om. Man struntade ju i de olika synpunkterna som kom från remissinstanser, och framförallt struntade man ju i det som lagrådet sa. Så vi står här i en situation där de här personerna, de här ungdomarna, slungas fram och tillbaka mellan olika besked och får falska förhoppningar. Och det ansvaret ligger ju tyvärr på de partier som skrev den här lagen. Vi menar från Liberalernas sida att det vi behöver i Sverige är en långsiktigt hållbar migrationspolitik. Och det innebär ju att vi måste värna det som är ryggraden i migrationspolitiken och asylpolitiken. Och det är ju att vi ska värna asylrätten. Har man tillräckligt starka behov av skydd, då ska man kunna få stanna i Sverige och bygga ett nytt liv här. Sedan kan vi bygga in olika typer av incitament och krav i det systemet, att man till exempel behöver jobb och lära sig svenska för att växla ett tillfälligt uppehållstillstånd till ett permanent uppehållstillstånd. Och är det så att man får avslag, ska man ha rätt att överklaga detta i domstol, och det ska finnas en sorts humanitär ventil för vissa specifika fall. Det är i bred mening
en långsiktigt hållbar migrationspolitik där vi tar vårt ansvar och ställer upp, men där vi också gör det på ett sätt som vårt samhälle klarar av, så att inte våra basfunktioner i det svenska samhället heller inte klarar av att klara sina åtaganden. Till exempel socialtjänst, skola, rättsväsende, arbetsmarknad, bostadsförsörjning och så vidare. Vi behöver en migrationspolitik på en nivå som vårt samhälle klarar av. Och det innebär att vi i slutändan också måste prioritera de personer som har starkast behov av skydd att få stanna i Sverige. Sedan avslutningsvis, fru talman, så tycker jag att det är väldigt viktigt att vi som politiker i den här kammaren också, när vi uttrycker oss, inte använder extrema överord i debatten, som att påstå att en annan debattör vill kasta personer under bussen, eller som en samma ledamot uttalade i Expressen att nu återstår bara för de här personerna att ta sina liv och så vidare. Jag tycker inte att det är ett bra sätt att hantera den migrationspolitiska debatten på. Tack så mycket. Tack för det. Och då går ordet till Annika Hirvonen, Miljöpartiet, för anförande på max 2 minuter. Varsågod. Fru talman, flera ledamöter har anklagat Miljöpartiet och mig för att ge människor hopp. Och jag hoppas att jag är skyldig. En säker utvisning till ett liv i livsfara, det är faktiskt inte bättre än hoppet om en framtid. Och jag hoppas att det hoppet ska kunna fortsätta leva. Jag hoppas att många arbetsgivare nu ser potentialen i dessa ungdomar, vad de har möjlighet att ge vårt samhälle och era företag. Jag hoppas att ni är många som erbjuder möjligheten till en varaktig anställning. Möjligheten för de här ungdomarna att både börja betala tillbaka till det svenska samhället och få en permanent trygghet i vårt land. Den möjligheten hade inte funnits om de partier som önskar att vi inte gett ungdomarna hopp hade fått bestämma. Fru talman, hoppet sägs vara det sista som lämnar en människa. Jag tycker att det är en otroligt vacker komplimang från Maria Malmer Stenegard och Hans Eklind att anklaga mig för att ge människor hopp. Tack så mycket. Då var det inga fler anmälda talare. I debatten med anledning av socialförsäkringsutskottets betänkande 12, försörjningskravet för uppehållstillstånd enligt tillfällig lag.